Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi köra köper allt julet visar. Och som vanligt har vi gjort olika alternativ här till varandra. Jag kommer snurra bland dina grejer och jag kommer snurra bland dina grejer. Exakt. Och man måste snurra 5 gånger var. Ja. Och det är ju det ljuset. Och det är ju det julet visar som man måste köpa till den andra. Ja, exakt. Och om ni har sett det så har ju vi uppdaterat våran kanalbild. Så ni får se en bild här om ni inte har sett den. Ja, eller bara gå och kolla. Ja. Liksom, men, ja, ni får se den också. Ja, vi är väldigt nöjda. Jättenöjda. Det blev jättebra. Ja. Och sen vill vi även säga att det kommer ett största äventyret. Det gör det. Jag har sett kommentarer om det, men det kommer. Det kommer snart. Så ni kan vara lugna. Ja, men ni får inte glömma att prenumerera och ta upp den här videon. Så kör vi igång. Och du får börja snurra bland mina grejer. Okej. Det såg lite skevt ut, men ja, det gör inget. Ja, det får vara så. Ja. Nu har jag satt upp alla lappar här som du ska få snurra bland, Viola. Berätta nu för mig och tittarna vad det är. Ja. Här ser du första lappen och där står det ett glass. Köpa en glass? Eller? Ja, antingen om du köper typ på Willys en bara glass eller om du vill åka typ på Donken. Ja. Då väljer jag liksom. Ja. Så då har vi Viola för snurra. Fast jag har skrivit fel, det ska stå Linnea för snurra. Jaha, ja. Fattar du? Det är ju såhär de vanliga typen. Sen har vi en väska, en ny väska. Oh, det är faktiskt vill jag ha. Jättegärna. En höstjacka står det. Ja, det är också bra. Pyntkuddar, för jag tycker att du har inga pyntkuddar på ditt rum. Nej, det är sant. Precis, sant. Så jag tycker det är ganska bra. Sen har vi ett valfritt smycke, så smycke här. Strumpor. Skor, valfria skor. Dyrgripen, en ny telefon. Till dig då, för du har en jättetrasig telefon. Ni kan få se, den är jättesprucken. Nu ser ni nog hur trasig den här är. Det ser ut som ett skotthål och det är massa sprickor. Så du kan behöva mig faktiskt. Det kan jag faktiskt behöva. Sen har vi chips. Alltid. Ja, chips. Snurra igen och ett par mjukisbyxor. Det hade varit bra. För det har inte jag riktigt. Ja. Det är bara snurra. Ja, jag ska snurra. Jag tyckte det var jättebra grej faktiskt. Ja, det var väl inte så mycket tur, men det var ändå bra. Pyntkuddar alltså. Ja, men jag kan behöva det. Det kan bli väldigt fint på mitt rum i alla fall om jag har det. Ja, men då åker vi på IKEA kanske och köper det. Jag har köpt en sån här grå och sen typ en annan färg skulle jag gjort om jag var du. Ja. Den här var ju fin. Kan jag ha rosa eller har inte något, eller matchar inte det på mitt rum? Ja, det funkar väl. Jag tror det funkar. Jag tror det skulle funka. Men ta det då. Ja. Det känns som en fin match där ändå. Det var jättefina färger på dem. Då går vi och betalar de här kuddarna. Linnea, vill du höra dina grejer nu? Ja, jag är väldigt taggad för det faktiskt. Det finns ju några dåliga, några bra liksom. Okay. Fast jag har ingen liksom dyrgrip som telefonen. Nej. Okej. Okay. Så generellt var inte jag. Ja. Först då har vi ett sådär datorställe som man kan ha i sängen. Ah, jag tänkte att det var bra till distansundervisningen. Sen har vi bacon chips. Lite såhär, kanske inte så bra, men kanske. Det är gott. Viola får snurra. Sen har vi den här då. Då får du liksom köpa en present till Ester. Oj! Att du får liksom välja någonting jag ska köpa till Ester. Det var ju roligt. Sen har vi valfri parfym. För att du sa ju faktiskt att din var slut. Så jag tänkte på dig lite där. Sen har vi en sån här, jag skriver fluffig jacka, men det är såhär, vet du vad jag menar? Jag vet vad du menar. Ja. Och sen har vi 1 kilo lösgodis. Nya Marabou cookie, tänkte att den kan vara kul att smaka. Snurra igen, hårsnoddar och vita strumpor. Sen har vi penna som bara är så dåligt. Okej, okay. Ja men det låter bra. Då får du börja snurra. Nej men jag tyckte att det här kändes väldigt roligt present till Ester. Den tyckte jag kändes väldigt rolig. Ja. Så nu kör vi. Vad kan det bli? Nej! Varför vänder den? Ett dataställ. Det är väldigt bra. Vad kan vi köpa det då? Jag vet inte. Annars får vi beställa det. Ja, vi får kolla lite. Ja, ni får se när vi gör det. Ja, det är väl det här då. Ja, blir den där bra eller? Den är jättebra. Ja, men det är perfekt. Kolla, kan man ha typ pennor här. Väldigt härligt. Verkligen. Bara på själva förpackningen. Det där är ju bara ett visningsexemplar. Ja, det är en bra fråga. Här. Här. Ja, då köper vi den här, sen drar vi hem och då får vi Viola snurra. Okej, andra snurret nu. Ja, det var ju så nära telefonen. Så jag vill ju ha den.
Den vänder. Åh. Ja, det står Viola för snurra, men det är Linnea som kommer få snurra. Ett smycke. Oh. Alltså då är det valfri smycke. Jag behöver faktiskt ett nytt halsband kan jag säga. Då så åker vi och köper ett smycke till mig. Det var lite fint. Det var fint. Rom nummer 2. Och jag ska snurra igen. Och ja. Vi får se vad det blir. Jag hoppas inte riktigt på dem. Jag tycker alla var liksom bra. Kör vi. Alltså ljudet är så riggat. Helt sjukt. Okej, en penna. Wow. Nej men det kan man väl behöva. Nu ska jag jobba hemma. Så kanske det är bra att ha en penna liksom. Det kan faktiskt vara bra. Vi filmade ingenting förut när vi var på affären och köpte penna. Men så här ser den ut. Jag vet inte om man ser, men det är en penna som man byter stiftet här. Man tar liksom bort stiftet när det är slut. Och så ja, får man ett nytt stift, typ. Jag vet inte hur jag ska förklara, men ja. Den här blir superbra. Men då fortsätter vi att snurra. Okej, nu är det alltså dags för mitt tredje snurr. Och jag har ju telefonen i sikte, liksom. En glass! Nej, men det är ju gott med glass, men... Inte lika bra som en telefon, men... Ja, ni får ju se här när vi köper glassen. Just nu är vi i Dongen Driver för vi ska köpa glass till mig. Och jag tror att jag ska köpa en dricka för jag är så extremt törstig. Ja, så du får göra det. Det får jag faktiskt. Och jag ska ta en sån här McFlurry med Oreo. Kom ha dem igen, de är så goda. Jag satt kunderna lite bak. Väldigt fint. Ja, där är kunderna vi köpte. Välkommen till Uppsala. Hej, en McFlurry Oreo och sen en mellanfanta. Någonting annat? Det är bra så. 39, välkommen fram. Tack. Här har min glass. Åh, oh, gud! Alltså, lock! Lossnade, okej, jag har Fanta här. Om ni undrade. Ja. Vi ska käka upp det här. Och sen fortsätter vi att snurra. Okej, mitt tredje snurr. Och jag vill ju ha den här. Presentester. För då kan jag köpa vad jag vill. Det kan ju vara liksom vad som helst. Det är sant. Och det är alltid kul att överraska Ester med saker. Jag är så tacksam. Då kör vi. Vad blir det här då? Bacon chips! Oj, oj, oj! Alltså, en penna, ett datorställ och bacon chips. Bättre än så blir det. Alltså, det är svårt att slå. Där har vi bacon chipsen. Riktigt gott. Hörrni, det är två snurr kvar. Så nu är det dags för mitt näst sista snurr. Oj, det var löst. Smycke. Hur blir det? Får jag också köpa ett smycke då? För jag vill jättegärna ha ett nytt smycke. Det där var faktiskt bra. Det kanske liksom inte är dyrgripen, men det är faktiskt någonting jag vill ha. Något jag behöver. Något jag behöver också. Ska jag köpa nu då? Ett smycke till dig? Ja, precis. Det blir det här smycket. Nu är det dags för mitt näst sista snurr och jag hoppas ju på antingen den här fluffjackan som Viola kallar den eller en valfri parfym. Och den här var kul också. Så vi får se vad det här blir och jag snurrar nu då. Kom igen Jule. Det blir... Okej, den vänder alltså. Den vänder och det blir... Present till Ester. Ester. Oj! Vad ska jag köpa för något? Det här känns jättesvårt. Ja, det är det. Hallå Ester. Va? Vad gör du? Vi har gjort en video där vi ska så här snurra på hjulet. Och en av grejerna var att köpa en present till Ester. Och därför har jag köpt en chokladkaka till dig. Tackar. Den här gillar du va? Alltså den är god. Den är god. Den är inte favoriten men den är god. Jag trodde det var favoriten men den blir bra va? Den är bra. Tackar. Nu är det sista snurret och ja. Min sista chans på telefonen också om man säger så. Men jag tänker att du tar ett rejält snurr om verkligen så här. Okej, kör. Nej men. Det vänder mot. Det där har du fått. Det har jag fått. Får jag köra om då? Då får du köra om. Jag vill inte ha mer glass. Okej, igen. Det känns som att den är lite riggat. Det är lite riggat. Jag tror det inte är så rättvist som det kan vara. Nej. Att vi har liksom byggt det här själv. Men det är ganska fint. Det är väldigt fint. Det är väldigt fint.
Kom igen då. Nej. Äckliga jul. Vad blev det? Mjukisbyxor. Ja, det är bra. Men det var nära. Ja, väldigt nära. Den bara vände helt plötsligt. Det var liksom så där, sen bara nej, absolut inte. Ja. Men ett par mjukisbyxor är ju också bra. Det är någonting jag behöver i alla fall. Nu har jag hittat ett par mjukisbyxor här som jag ska beställa. Ni kan ju få se om ni kommer lite närmare. Ja, sådär. Det är ett par gråa Nike mjukisbyxor bara. Mm. Alltså de kan ju vara jättefula eller så fina. För att det är ingen bild så här på någon som har dem. Men jag tänker att de borde vara ganska fina. Ja. Ja, då ska jag beställa dem. Finns bara två kvar i min storlek. Ja, då kanske ni ser dem där i någon video framöver då. Mm, så kan det faktiskt vara. Men nu så fortsätter vi att snurra. Nu är det dags för mitt sista snurr och jag har ju inte fått de bästa sakerna skulle jag säga. Men jag har inte fått bra grejer liksom. Mm. Så vi får se vad sista grejen blir. Det är bara att snurra. Det är bara att snurra. Oj, nu flyger det grejer här också. Ja. Den vänder och den vänder och det blir. Nej, jag är med på den. Ja, jag får snurra om då för att jag ska inte köpa två presenter. Oj, oj, oj. Nya Marlboro cookie! Har de inte den nya? Jo, jag har den. Här är den nya. Åh, oh, spännande att smaka den här. Det ska bli väldigt gott. Här är chokladen vi köpte och jag öppnade den ju nyss. Och vi tänker att vi ska smaka den faktiskt. Mm. Vi ser om den är god. Alltså det verkar jättegott. Ja, jag tycker det verkar jättegott. Det var god, men det var inte så god som jag trodde. Nej, alltså det var inget speciellt så riktigt. Men den var ju god. Ja, den var god. Men jag tycker jättegodare. Ja, jag ja. Men det var inte dålig. Nej. Men den var god. Ja, men nu har vi varit på alla affärer och vi har snurrat allt. Ja. Och nu får ni jättegärna tumma upp videon och kommentera om ni tyckte den var bra. Mm. Ja, men då syns vi nästa video. Hejdå! Hejdå!